Okay, nästa. Vad ska det stå i rutan? Så har vi 25 x upphöjt till 2 där. 25 x upphöjt till 2 kan man skriva som 5x parentes upphöjt till 2. Så har vi 5x där. Har vi 5x där. Och det här är ju konjugat också. Så har vi 9 fjärdedelar kan man skriva som 3 upphöjt till 2. Och sen 2 upphöjt till 2. Eller om man gör det tillsammans så har man 3 fjärde och 3 halv. Det blev krångligt där. En halv, 3 halv upphöjt till 2. Så den skulle stå 3 halv och sen 3 halv också.